Företag får lov att meja ner människor på det viset. Det har kallats den största arbetsmiljöskandalen i svensk historia. Över 40 döda och minst 200 skadade vid Eternitfabriken i Lomma. Jag visste företagen inte om riskerna då? Man visste att det fanns en diskussion om riskerna. Hur länge har man vetat om att asbesten är farlig? Sen början av 1900-talet. Har du någon skuld för vad som hänt med mig? Nej, det har inte jag. Hej och välkomna till Uppdrag granskning. Vad vill man egentligen lära sina barn? Att utseendet är viktigast? Eller att pengar är allt? Eller att man ska ta sig fram i livet genom att vara cynisk och kall? Nej, knappast. Om jag bara skulle lyckas förmedla en enda sak till mina barn, då skulle jag nog välja att de ska vara ärliga. Ärliga mot sig själva och mot andra. Att tala sanning helt enkelt. Och att stå för vad man gör. Ikväll så ska vi prata om att inte tala sanning. Och om hur man kan låta andra göra saker som man vet är skadligt. Eller till och med dödligt. Vår reporter Janne Josefsson berättar historien om skammens protokoll. Jag förstår inte att man kan begå sådana brott utan att bli anklagad, häktad. Att ett företag får lov att meja ner människor på det viset som de har gjort. De slapp ju undan. Det värsta är det totala likgiltigheten för arbetarna, tycker jag. Jag tycker det är, alltså förnedrande, det är ju ett ord som är för litet, va? Om vi lyckats är det därför att vi inte glömt att den största tillgången en arbetsplats har är de människor som varje morgon kommer dit fyllda av förväntan och som lämnar den varje kväll med en känsla av tillfredsställelse. Sten Lind, koncernchef. Vi fick aldrig träffa Sten Lind. Han var konsul, tror jag då, alltså. Aldrig honom, alltså. Jag har gått tillbaka på sina kamrater och det har gått bort. Då tänker man varje gång är det min tur nu denna gången. Vad har du för minnen när du tänker tillbaka på ditt arbetsliv på Eterniten? Ja, det var det bästa när man kom utomhus. Då trivdes man lite bättre än du där inne i röken. Jag är på arbetet och det blir jag och det är inte något jag vill. Det är det enda minnet man tänker på att man skulle bli så på arbetet. Jag har inte förlust. Det är det värsta med det. Känner du dig bitter? Ja, på sätt och vis så gör man det. Att jag inte kan
säga rent ut hur det ligger till. Det är precis som det skulle ta livet av folk. Bara man tittar på fabriken så får man det jävla hatet för företaget och det. Men man får en påminnelse också. Att då har man gått i så många år och kämpat och slitit så mycket pengar till dem. Va? Inte klokt. Det är svaret. Den sortens asbest vi kör med, den var ofarlig. Och det var ingen här, i veterinärens personal under alla åren som hade blivit skadad. Jag har lurat mig hela tiden där ute. Och alla de andra. Ni fick aldrig veta något? Nej, det fick vi inte. Och sen hade jag blappat själv att det var inte farligt asbest. Det var inte alls farligt att säga, men det var som det är själv tryggt klart. Men det har ju visat sig för mig nu att på bara på dessa åren från 76 till 80 så har det ju gått upp med flera procent värre skada. Det märker jag också för vart år som går. Jag blir sämre för vart år som går. Carl Björkman, Edvin Åkesson, Bro Nogren, Gottad Sandstedt, Knut Persson. Alla döda. Skadade av asbest i arbetet på Skandinaviska eternitfabriken i Lomma. Fabriken lades ner i april 1977. Företaget som ingick i dåvarande Euroc-koncernen sa att de inget visste om hur farlig arbetsmiljön var. Men arbetarna misstänkte att de var förda bakom ljuset, att företaget kände till men aldrig berättade om riskerna. På tomten där fabriken en gång låg ska nu byggas nya lyxbostäder med utsikt ut mot havet. Hade det inte varit för ett aktuellt inslag i december förra året om en ny uppgörelse med före detta anställda, hade kanske denna historia om vad som egentligen hände aldrig blivit berättad. Ingen från den nuvarande ägaren Skansen vill idag ställa upp på en intervju med motiveringen att kontraktet om ersättning ännu inte är underskrivet. Summorna som Industrifacket och Skansen kommit överens om är hemliga. Men klart är att de överlevande arbetarna kommer att få dela pengarna med de anhöriga till de som redan avlidit av asbestskadorna. Vad ska ni göra med pengarna om ni nu får pengar nästa år? Det vågar jag inte tänka på. Nej. Har du några idéer, Karl-Erik? Va? Har du några idéer om vad ni skulle kunna göra för pengarna? Ja, skulle gärna vilja komma ut lite. Ut och resa lite? Ja, skulle jag. Ta in på något. Pensionat. Ja. Karl-Erik Nilsson jobbade som montör på fabriken och har tills nu hankat sig fram på sjukpensionen. Hur mycket de nu ska få av företaget vet de inte. Före detta Euroc, numera Skansen, vill sätta punkt och betala ut de sista ersättningarna till anhöriga och före detta anställda över 70 år. Det regionala skyddsombudet på Industrifacket i Malmö, Gert Esbjörnsson, han har jobbat med Lommafallen sedan 80-talet. Ännu har han inte meddelat hur mycket Ulla och Karl-Erik kommer att få utbetalat. Han har inte kunnat med att ringa. Det ska ju vara skönt när det är avslutat. Men det ska avslutas snyggt. Det är ju inte rätt att företagen ska få göra så med arbetskraften. Fördärva dem så och så. Komma lindrigt undan. Det tycker jag inte. Det stora asbestlagret är välfyllt så här års och vi följer asbestsäckarna fram till kollergången där den första proceduren i framställningen sker. Asbestfibrerna friläggs genom den här hårdhänta behandlingen varefter råmaterialen, asbest och cement blandas tillsammans med vatten i en så kallad holländare där även eventuell färg tillsätts. Här är det de kallar dödskaret. Där man blandade asbest och cement och vatten. Och det kallas för dödskaret för att där det nästan alla som hade jobbat där var mycket sjuka eller borta. Mary Andersson jobbade i slutet av 70-talet på kommunens tryckeri alldeles i närheten av fabriken. Arbetarna bad henne kopiera olika sjuk- och läkarintyg och det blev en bok 1981. Senare också en radiopjäs om Gunnar Nilsson som dog 1979.
Som många andra som insjuknat hade han svårt att andas och kvävdes ihjäl. Helvete, det är den där långa plågan. Det är lite svårt att... Ska du inte vila en stund? Jag har gått i första majtåget sedan jag var 7. Och 43 års helvete slit på eterniten. Rolpegusen bra, första delen. Allt kommer igen. År efter år efter år när jag lyssnar på det här eller tittar på gamla bilder och man har dratt upp det nu igen. Det är det som är så jobbigt. De förstår inte vad de har gjort. De förstår inte vad som har hänt med dessa människor. De har inte lyssnat en tag på Gunnar Nilsson. Inte någon gång har de gjort det. Han blev sjuk i 17 år. I 70 år höll fabriken igång och utsatte de anställda för fara för liv och hälsa. Hur var detta möjligt? Det har kallats den största arbetsmiljöskandalen i Sveriges historia. Men hur kunde det ske? Arbetarna var lojala och litade länge på företagets garantier om att det inte var farligt. Så sent som 1975, bara 2 år innan fabriken lades ner, sattes detta meddelande upp på anslagstavlan. Ingen fara med arbetsmiljön, vare sig ur asbestos eller cancersynpunkt. Samma år skrevs i en intern planöversikt om vad som kallades asbestpsykosen som kunde hota företagets framtid. Hallå? Ja, är det Sten Lind? Ja, det är det. Hejsan, jag heter Jan Josefsson på Sveriges Television. Ja, goddag. Nu har... Jag har ingenting att säga. Förlåt? Jag vill bara avsluta samtalet genom att säga att jag har ingenting att säga. Kan jag inte få framföra mitt ärende först bara? Jo visst, jag kommer bara inte säga någonting. Jag hänvisar till Skansens informationsavdelning. Det är många som har dött på grund av detta arbete på Eternitfabriken. Är det konstaterat? Ja. Ja, det känner jag inte till de uppgifterna, men det är förvånande måste jag säga. Känner du något ansvar för de här människorna? Nej, jag har ju som sagt inte, jag hade ingen aning om att det var så farligt. Och du förstår, om man har fabriker över hela världen och det här är en liten detalj i det hela, så är det ju inte så att vi satt oss inte in i detta. Men du kan ringa till... Jag vet inte, till Ingemar Wikström, juristen. Jag tycker, talar du med informationsavdelningen där? För det är de som har kontakterna med massmedia om den här saken. Nej, jag ringde bara och frågade efter dig eftersom jag vet att det är du som har förhandlat med... Ja. Nåja, men tala med dem. Där finns en informationschef som heter Anders Antonsson. Och det är han som har kontakterna med massmedia. Samma dag jag träffar informationschefen skriver han i en presskommuniké att företaget visste att asbesten var farlig, men inte hanteringen av den. Och han drar paralleller med dagens debatt om riskerna med mobiltelefoner. Ja, jag lyssnar på den debatten som pågår med radiovågor. Vad det kan påverka hjärnan till exempel. Och samma diskussion var det om asbesten på den tiden alltså? Nej, vi sa att det finns paralleller kring grunden i att det finns olika forskare som pekar på olika saker. Och att det inte finns en enig uppfattning kring vad som är farligt och vad som är mindre farligt. Men visste företagen inte om riskerna då? Man visste att det fanns en diskussion om riskerna. Det tror jag, för det finns ju dokumenterat. En diskussion? Ja, det fanns ju forskningsrapporter som visade på det. Men det fanns också forskningsrapporter som visade på att det inte fanns något samband. Vad var det för rapporter som visade att det inte var samband? Var har du fått det ifrån? Det finns en diskussion kring detta, även i det material som en av de anställda satt ihop som ett beslutsunderlag, eller en rapport inom företaget. Som jag vet, jag har inte själv sett den tyvärr för att det är svårt att få tag på den så här lång tid efteråt. Men den har diskuterats jag har sett andra handsuppgifter om det. Att det finns en rapport som visar på båda, att det fanns forskning på båda sidorna så att säga, för och emot cancersambandet. Här finns det en normal lungröntgenbild och här finns det en person som har en lätt R-omvandling. Och här har vi en person som har mycket mer uttalade sådana förändringar som drabbar hela lungorna. Som också har gjort att lungorna har skrumpnat ihop lite grann. Det känns som man har sämre kondition och man kan också mäta upp att lungvolymerna är minskade. Detta är då någonting som man får när man har varit utsatt för ganska mycket asbestdamm. Det är först då som vi får den här R-omvandlingen in i själva lungvävnaden.
Men även rätt så små mängder asbest kan när det har gått lång tid ge äromvandling på lungsäckarna. Men hos många asbestarbetare kan man då säga att det har blivit en förtjockning som man kan se som den här linjen här till exempel. Som är en broskliknande förtjockning av lungsäcken. Hur länge har man vetat om att asbesten är farlig? Sen början av 1900-talet. Efter att fabriken stängdes 1977 bussades de anställda till yrkesmedicin i Lund för röntgenundersökning. Och i början av 80-talet blev sammanställningen klar och den fasansfulla upptäckten av resultatet att mer än var femte arbetare var skadad av asbesten. Enligt yrkesmedicin är resultatet hittills 200 skadade och minst 40 dödade av arbetsmiljön på skandinaviska internitfabriken. Det kan ta flera decennier innan man dör efter ett insjuknande av asbesten. Ofta avlider man i mycket svåra plågor på grund av andningssvårigheter. Karl-Erik har blivit sämre sedan i december och tagits in på ett sjukhem för att avlasta Ulla. Han har svårt för att andas och svårt för att gå. Uppgörelsen som ännu inte är undertecknad ger honom på grund av hans medicinska invaliditet ett halvt basbelopp. Det vill säga en engångssumma på 18 300. Har du ringt och berättat hur mycket han ska få? Nej. Varför inte? Det får andra klara ut. Jag har inte gjort uppgörelsen. Men vi har blivit lurade för så att hade ni inte hört av er igen hade vi kopplat av det igen. Vet ni vad det är för summa ni ska få? Nej. Nej. 18 000 kronor. Nej. Okay. Ja. Och du var ändå bättre innan jul. Ja. Men han är så trött, så trött. Så. Vad säger du om 18 000, Karl-Erik? Ja. Jag tycker det är värt mer. Jag tycker man... Ja, men det är inte bara pengarna, Kalle. För vi ställer upp för att kunna hjälpa andra också. Inte sant? Ja, visst. Men vad menar du, Kalle? Ja, jag menar det att om man gått och varit skadad så länge och inte kunnat gjort något så tycker jag det är sorgligt. Jag sa att man behöver bråka med dem. Ja, jag vill ju helst inte bråka med dem. Jag vill att det ska gå långt i vägen och så kan de hjälpa mig. Men du hade hoppats att du skulle få pengar nu, Bo. Ja. Ni skulle kunna resa någonstans, ja. Precis. Ja, hyra in oss ju. På pensionaten? Ja, förklara själv. Ja, just det. Men nu har man ju ingenting. Utan man har ju bara den där... Vad blir det? Lön. Pensionen. Det finns inga summor som ersätter människoliv. Men varför kan man inte ge dem ett långt högre belopp? Ja, alltså det är ju en överenskommelse som har gjorts av Industrifacket och Skansen i det här fallet som bygger på de traditioner man har i svensk näringsliv och i de förhandlingar som finns med facket. Men traditioner, det här är ju den största arbetsmiljökatastrof vi har haft i landet. Det är det säkert. Och då är ju frågan vilken nivå skulle lägga på. Vilken nivå vi än lägger oss på så hade varit fel antagligen. För det, vad är rätt nivå? Det var bättre vi har varit i det tryn och det inte blev något. Så då kunde de sagt det med en gång. Att det aldrig skulle bli någon ersättning? Ja, ja det var bättre. För jag menar, sjuka människor orkar ju inte hålla på sig. Och... Som de begär. Lomma idag har utvecklats till en välbeställd villaförort till Malmö. I en utställning om gamla Lomma och fabriken för en tid sedan som omnämndes inte den obehagliga svarta historien. Många verkar helst vilja glömma vad som hände här för snart 25 år sedan. Vad vet ungdomarna i en avgångsklass på Pilängsskolan i Lomma? Har ni fått höra någonting om vad som hände på den här fabriken på skolan här? Skolan? Inte ett ord. På samhällskunskapen, historia.
Här ser ni där borta, där ligger ju kontoret. Och här var då stora asbestlador. Där det rök, man kunde inte se varandra. Och sen försökte de inbilla arbetarna att eftersom asbesten var bunden i eterniten alltså, så var den inte farlig. Men de lärde sig ju att de byggde små hoder där de gömde sig när det rök som värst. Och det var några som klarade sig undan, men de flesta fick en sjukdom som kallas mesoteliom. Och som man endast får när man jobbar med asbest. Den är dödlig helt. Det tar inte så lång tid. Men själva den andra som kallas asbestos, det ser man genom lungförändringar. Den kan ta 20 år innan man avlider. Du har jobbat där? Nej du. Jag jobbade på kommunalkontoret i tryckeriet. Där skötte jag en kopieringsmaskin och tryckerimaskin. Och så låg denna fabriken ju mitt emot. Så hände det ibland att jobbarna kom ner och frågade om de fick ta, om jag kunde kopiera till dem. Det var läkarintyg, intyg från Riksförsäkringsverket. Och sen var det en dag vi satt och pratade, så började jag undra, är ni sjuka, sa jag, eller vad är det frågan om? Ja, det är vi, sa de, men det blir inte erkänt. Vi ser ju nu hur den ena efter den andra faller ifrån. Det är svårt att vara tillbaka, för att jag miste ju jobbet här. För att jag hade skrivit om boken. Så jag hade ju den platsen som jag sa nere i källaren. Och sen när jag kom dit sen efter den hade kommit ut, så var jag som fick skulden för det. Kan ni tänka er det? Jag fick skulden. Va? Du har bara berättat sanningen. Ja visst, och jag trodde jag gjorde något bra. Kvar i Roma finns sådana som hade en ansvarig position, bland andra skyddsingenjören Per-Hugo Sidén, som också var moderat ordförande i hälso- och sjukvårdsnämnden. Han tyckte att jobbarna som hade problem med lungorna kunde motionera lite mer. Att de skulle undersökas på yrkesmedicin i Lund 78 tyckte han var onödigt. Ingen visste att asbesten var så farlig, sa han då. Ursäkta mig, Per-Hugo Sidén. Ja. Hej, jag heter Janne Josefsson på Sveriges Television. Ja. Jag gör program om Lomma eternitfabrik. Jag är så laddad så... Vi har det missats. Myndigheterna har ju hela tiden varit medvetna om vad som har hänt. Men hur går det ihop med att företaget inte visste då? Ja, det är ju det som är dilemma. Du vet ju att ni visste. Du kan ju inte... Ja, det var väl kanske till och med jag som... Redan 1963-64 slog det till larm. Det blev så att jag... Du visste att det var farligt då redan? Ja, visst. Men slog larm? Och jag blev omplacerad också. Men slog larm gjorde du inte för så sent som på sent 70-tal? Talade du om att det inte var farligt? Ja, men då var jag inte engagerad. Men du gör ju uttalande om att det inte var farligt med asbest ändå. Ja, i vilket... Finns tidningsartiklar? Ja. Jag vill inte. Jag ser något. Men ansvaret för dessa människors liv och hälsa. Vem har det då? Om du visste att det var farligt och sa att det var ofarligt. Ja, så ofarligt det har jag aldrig menat att det har varit ofarligt på det sättet. I Lomma finns också änkor, anhöriga, skadade. Rut Nilsson var gift med Harald som dog 92 i sköldkörtelcancer. Om det var på grund av jobbet, det vet hon inte. Hon kan bara misstänka. De 10 000 de fick av företaget när de byggde huset har de fått betala tillbaka. Kravet var 10 års anställning. Harald jobbade 9 år och 11 månader. De visste om detta och de talade inte om det. Det tycker jag är fruktansvärt. Och Sidén som kommer och ler och hejar här ut och i. Men skiljer du inte från det bara nu då? Nej, jag skiljer inte från det. Hur kan du ha sagt att asbesten inte var farlig då?
Ja, det tar jag tillbaka i så fall om jag har sagt det i något tillfälle. När den första dog, han hette Valdemar Persson, så försökte jag med näbbar och klor inne på yrkesmedicinen och hos företagsledningen att de skulle obducera. Det bara tystades ner. Företagsledningen? Ja. Jag blev nedtystad. Om de tyckte att jag visste eller anade för mycket. Jag tycker om människor. Jag vill inte på något vis sätta fällben på någon. Jag tycker, har du gjort ett brott så är det mest synd om den som har gjort brottet. Vem visste egentligen vad? Här på Landsarkivet i Lund finns åtskilliga handlingar som rör skandinaviska eternitfabriken. Kanske finns svaret här. Det finns ett förbehåll om material som är färskare än 25 år. Men eftersom fabriken stängdes 77 ska jag kunna få ta del av det mesta. Styrelseprotokoll, protokoll från skyddskommittén, brev. Här har vi lite grann ett tag. Skandinaviska eternitaktiebolagets arkiv. Jag vet inte hur mycket material som finns. Men det finns en del. Det finns... Skulle det vara möjligt att ta del av det? Det känner jag inte till. Jag vet inte var materialet finns idag. Vi har ju lämnat en stor del av materialet till vissa arkiv. Landsarkiv och liknande. Mm. Men det kanske skulle kunna gå? Det kanske skulle gå, ja. Men jag hinner knappt börja läsa förrän jag omedelbart måste avbryta. Ett nytt skriftligt förbehåll visas upp för mig som enbart gäller eternitfabriken i Lomma. Handlingar från tiden efter år 1945 får icke göras tillgängliga för utomstående annat än efter särskild överenskommelse från fall till fall med ROKS ombudsmannaavdelning. Och jag får besked från informationschefen Anders Antonsson att Skansens jurister beslutat att jag inte får ta del av ett enda papper som finns i arkivet. Och det är inget han kan göra någonting åt. Nästan 25 år efter att fabriken lades ner. Vad har de att dölja? Myndigheterna, vad fanns de? Arbetarskyddsstyrelsen utsåg en så kallad besiktningsläkare i mitten av 60-talet och det blev Bengt Fristedt. De skyllde på asbesten men gubbarna blev sjuka av annat, sa han i mitten av 70-talet. Jag besöker honom nu nere i Falsterbo. Här bor han och så har han sommarstället knappt 100 meter söder om villan. Att säkerhetsbestämmelserna blev hårda var mer av politiska skäl än av sakliga, tyckte han. Vi gör ner väldigt mycket arbete på asbest och asbestos. Samtidigt kan man ju se att du gång efter gång... Ja, du bagatelliserar ju. Nej, jag bagatelliserar. Jag talar som det är. Ja, men de dog ju av asbest. Ja, det säger du. Det vet jag inte. Jag har inte sett. Jag har inte upplevt något dödsfall på Lomma och min tid som dog av asbest. Det är ju minst ett 40-tal som direkt har dött av asbestskador som är konstaterade. 200 som är skadade av asbesten. Och du uttalade gång efter annan att det inte var farligt. Ja, men är det nu asbestos eller är det av eternita? Det är det frågan. Asbestos. Ja, ja. Asbesten. Mm-hmm. Jag har inte sett det registrerat någonstans. Ja, men så är det. Det finns på yrkesmedicinen i Lund. Ja. Vad som hände med om i slutskedet, det vet jag inte. Har du någon ansvar, någon skuld för vad som hänt de här människorna? Nej, det har inte jag. Nej, Gunnar. Nej, han såg ut som en djur i koncentrationsläget. Ja, just det. Han kallades för humoristen. För han var den absolut roligaste på den här fabriken. Och sen var det ju det att facket gick ju också på den här valsen att det var helt ofarligt. Så den killen, Gunnar Nilsson, som jag intervjuade, som dog sedan, han gick runt fabriken med meddelande till arbetarna
att det här ämnet var absolut ofarligt. Ingen hade hittills dött av asbestos. Och det var undertecknat med fack, läkare och företagsledning. Ni känner ingen som har jobbat här heller? Ingen farfar eller morfar? Ingen farfar. Har han jobbat där? Hur är det med han? Han blev inte. Nej. När dog han? Typ 10 år sedan. Hur dog han? Han fick lungcancer. Ja. Jag tänker inte ge mig in på några förklaringar. Om du studerar fallet med ett öppet sinne, att verkligen vilja sätta dig in i hur den här situationen en gång i tiden har uppkommit, hur den över tiden har behandlats av olika som har haft med den att göra, så kommer du att få en realistisk uppfattning. I bakgrunden finns också att jag har haft den unika erfarenheten att med fotografi på kvällstidningslöpsedel utpekas som mördare. Det vet jag inte om du känner till. Erik bor i Malmö, jobbade på eteniten i olika perioder på 50- och 60-talen. Han är 69 år idag och sjukpensionär sedan 93. Han kan visa papper på att han har asbestos och han säger att han har mycket svårt för att andas och anstränga sig. För sin strupcancer är han opererad ett 30-tal gånger. Alltså, ik på dem arbetsledningen på Lomma. Det var inte dem, men det var dem av i Tjaben. Hur ser du på dem om du skulle ha dem framför dig idag? Jag har skickat ner till Rhodesia, ner till minarna. Och låt dem arbeta där nere en månad eller två. För det är alltså, jag har varit frestad många gånger till att se, alltså jag skjuter det fanns tyck, men det är inte det. Det är för lätt till dem. För om du ser hur många jag har, jag vet hur många av mina kamrater det är. Så. Men där är flera av dem, ikke? Jag bryr mig själv. Ikke, men de kamrater jag har där, og skrev ned. De døde alle sammen. Der er ikke noget at gøre. Dem oppe i toppen, æggerne, de vidste det, og de har fået besked om det. Jag är hemma hos Gunnar Lisnärski i Stockholm, änkan till Jan Lisnärski på LOs rättsskydd, som var den som kämpade mest för lomarbetarna. Vi får väl ta lite i tag. Innan han dog, berättar Gunnar, bad han sina båda söner gå upp till industrifacket och ta hem alla hans perma som rör Lomma. Kan svaret finnas här? Vi är naturligtvis mycket upprörda över att så många människor har skadats. Och dessutom hade de tidigare missletts genom att företaget hävdat att asbest var helt ofarligt. Har man nu då hjälpt till att få fram uppgifter om hur de här människorna har utsatts för asbest? Vi har hela tiden krävt att företaget ska ställa all material till förfogande. Men vi har inte lyckats få fram det här materialet. Och när vi har frågat företagsrepresentanterna varför de inte kan överlämna materialet till oss, har man sagt att materialet försvunnit eller städats bort eller kastas. Efter stängningen av fabriken 1977 och när yrkesmedicinen i Lund var färdig med sin undersökning, lämnade juristen på LOs rättsskydd och fabriksarbetarförbundet Jan Lisnärski in en stämningsansökan och en skadeståndsprocess mot Irak inleddes, den största någonsin i Sverige. Det talades om belopp bortemot 2 miljoner kronor till varje skadad arbetare. Och det restes krav på åtal mot de ansvariga för allvarliga brott på grund av försummelse och vårdslöshet för att företaget vilselett arbetarna. Tidningen Fabriksarbetaren skrev i sin ledare: var går gränsen för företags ansvar för det som i brottsbalken kallas brott mot liv och hälsa? När kan företag åtalas för dråp och mord?
Men åklagaren tyckte det var angelägenare med ersättning till arbetarna än en sedragen rättsprocess. Det blev aldrig något åtal. Koncernchefen Sten Lind och Erock ville inte ens gå med på skadestånd. Det skulle ju vara detsamma som att erkänna att företaget gjort något fel. Däremot var företaget berett, av ren välvilja poängterades, att utdela humanitär ersättning till de skadade som inte täcktes av olika försäkringar. Facket drog därmed tillbaka sin stämning och i ett avtal våren 81 gjorde man upp med Erock. Det talades om summor runt 50 miljoner. Det blev aldrig så. Än mindre 2 miljoner till varje arbetare. Istället blev summorna 20 000, 24 000, 50 000, 30 000. Sammanlagt mellan 4 och 5 miljoner fick företaget betala. Sammanlagt. Det är ingen hemlighet att Jan Lisniewski hade velat gå mycket hårdare fram mot bolaget. Men han hade många jurister, experter och mäktiga företagsledare emot sig. Jag påstod ju till och med att man hade känt till asbestens risker, men ändå bedrivit den här verksamheten. Kunde du leda det i bevis? Ja, det vet jag ju inte eftersom det aldrig blev någon fortsättning på den här skadeståndsprocessen, men vi samlade material som skulle åberopas som bevisning för att styrka dessa påståenden. Finns det i dessa handlingar eller någon annanstans idag bevis för att företaget visste om riskerna? Eller kanske motsatsen? Skillnaden är ju stor mellan okunskap och aningslöshet och att cyniskt, medvetet driva de anställda in i sjukdom och död. Till företagets jubileum 1957 skrev sången. Ett år innan hade företagets vd, direktör Kyrberg, fått motta ett brev från USA från Johns Manville, företaget som levererade den farliga asbesten. Och i brevet varnade svenskarna för riskerna. Men direktör Kyrberg skrev strax efter ett brev till svenska myndigheter att det inte förelåg någon fara med asbesthanteringen i fabriken. Folkhälsoinstitutet genomförde en mätning också i mitten av 50-talet och fann asbestfibrer i dammet över hela fabriken. Nästa mätning gjordes först 10 år senare. I april 1963 upptäcks lungförändringar hos 6 arbetare. De får själva inget veta, men det har inget med asbestos att göra, slår företaget fast. Men en fond, direktör Kyrbergs sjuk- och hjälpfond, hade inrättats med ett grundbelopp på 1 000 kronor. Nu är det slut på den här arbetsveckan. Det är lördag nu, förstår ni. Och en del av våra anställda kanske ger sig iväg till vårt semesterhem uppe i skogsbygden, och kanske en del av dem går ner och badar i sundet, det vet man ju inte. Men själv så brukar jag ge mig iväg då jag har tid ut på sjön och segla. Och jag önskar att vi allesammans får gott väder och god vind på det här veckoslutet. Gunnar Nilsson, som dog 1979, hade vid en röntgenundersökning i Lund den 17 januari 1962 visade sig ha förändringar i lungsäcken. Men han fick heller inget veta. Istället var han med och delade ut informationsbladen om den ofarliga arbetsmiljön. Det fanns företagsläkare som varnade och slog larm och slutade på grund av att företaget negligerade riskerna. Och kanske bland det grövsta. Och jag jobbade på sådana platser, vi blandade asbest. Och det kommer så mycket asbest att det ibland sitter inte ändå. Och vi vet inte att det är fågligt. Och sen utan mask, vi hade ingen handskar, ingenting. Och sen det sitter i halsen och i ögonen, överallt. Och sen de märkte att det varje gång sämre med mig, de har sparkat mig. Gregor är 62 år och sjukpensionär. När han kom från Polen 1969 så började han jobba på Eteniten. Men redan 1973 skriver företagsläkaren att expositionen av asbestdamm i fabriken inte är bra för hans lungsjukdom. Och i ett brev från företaget står det: jag föreslår att anställningen upphör snarast möjligt med beklagande och förhoppning om ett snart tillfrisknande. Hur ser du på detta? Orättvis. Jag tror det är orättvis. Om jag blir sjuk på denna företag
Och de sparkar mig och jag kan ingen språk, ingen pengar, ingenting. Det är orättvist. Jag reagerar tydligen som flesta gör att det är ett språkbruk och en hantering av en människa som man inte kan acceptera naturligtvis. Absolut. Det är, och framförallt efter så kort tid också, där borde man ju kanske fundera på orsaken till att han var sjuk. Den mest graverande uppgiften i de förmodligen tusentals sidor jag läst är rapporten från företagets egen säkerhetsavdelning från 1962 som formades till en enda stor varningsklocka. Disponenten Åke Dahlgren skrev där att asbesten har en komplikation, nämligen lungcancer. I minst 15 år kände alltså företaget till detta innan fabriken stängdes 77. Jämför det med innehållet i presskommuniken för i år. Har du sett den här rapporten från 1962 som man gjorde själv inom företaget? Nej, det var den jag pekade på tidigare, ja. Det var den du sa, att ja. Där skulle det stå att det var inte entydigt så att asbesten var farlig, utan det fanns olika. Har du läst den någon gång? Jag har inte läst den. Det är ju andrahandsuppgifter jag har fått. Men den måste jag väl kunna få fram om du är informationschef för det här företaget? Jo, om det hade varit möjligt, ja. Nu har ju du någonting som ser ut som ett original dessutom. Mm. Du kan ju se vad som står där i understrycket på sidan 10 om asbestos till exempel. Mm. Och det skriver alltså företaget självt 1962. Entydigt att komplikationen är att asbestos leder till lungcancer. Mm. Så vad får du det här ifrån att det inte skulle funnits en vetskap om risken? Jag säger att det fanns en vetskap. Jag säger bara att man måste ha gjort en bedömning utifrån totalt material. Vad är det för material du pratar om? Det vet jag inte. Utan det här är ett material som jag vet finns. Jag har inte sett vad företagsledningen på den tiden hade hand om. Vilken tillgång de hade till rapporterna. Du sa att i den här rapporten, du hänvisar ju till den. Ja, precis. Någon... Att där skulle det ha stått att det också fanns bedömningar om att det inte skulle vara farligt med asbest. Var hittar du det? Jag har inte läst det, så jag kan inte peka på någon punkt. Jag har hört att det skulle finnas andra rapporter. Ta gärna och titta i den om du vill. Jag visar företagets interna rapport från 1962 för försäkringstjänstemannen Hans Ekberg som tillsammans med Jan Lisnärski förberedde en rättslig process i slutet av 70-talet. Ja, det är förskräckligt alltså. Emellertid har asbestosen en annan komplikation, nämligen lungcancern. Det är ju det som det handlar om när folk, ska vi säga, faller sönder bit för bit alltså. Det allra värsta det är just det. Arbetarna går och fördärvar sitt liv för detta. Och får ingenting för det. Man är inte så ärlig mot dem som man talar om vad det är de har drabbats av. Att de sen tycker att man inte vill betala. Att vråk då och slutligen inte vill betala. Det är ju liksom bara en följd av alltihop. Jag tycker det är en ynkedom alltså. Jag har alltid tyckt det är en ynkedom. Vi har alltid betalt våra räkningar. Vi har alltid haft det, så allting har gått rundt. Vi har hjulpet våra barn, så de har klarat sig. Men i dag, det går det inte. Och jag tror, det er det samme for de andre. For skal de leve på den pension, de har fået? Og dengang, altså RTP'en, den blev ikke regnet til gode for den tiden. Vad skulle du göra om du fick någon ersättning? Det är kanske fonden. Det är mest. Du kan inte tänka dig till vad det vill säga att leva med den viden. Man kan ikke snakke med nogen. Jeg kan ikke engang snakke med min bror, om der er ingen, der kan gøre det. For man er så skide nervøs, at alt hende det rækker. Ikke det? Det kan man sgu ikke leve med, men man skal leve med det. Altså, det kan ikke noget, man ser.
negativt på mig och säger alltså ok. Och så tar man den ena dag efter den andra. Här i ett hus i centrala Malmö ligger Annebergsgården. Här får pensionerade företagsledare, högre tjänstemän och direktörer från bland annat Iroc leva i så kallat tryggt boende med tillgång till allt ifrån hårfrisör till sjukvård. Och Stig Sunne bor längst upp. Vem var det, så är det Dahlgren? Åke Dahlgren. Ja, jag har väl en figur antagligen där som man inte trodde på, jag vet inte. Vadå, han var ju chef för säkerhetsavdelningen. Ja, men det kanske var så i alla fall. Du ska inte bestämma dig för att det här är så enkelt som du tror. Att det är företaget som har gjort en jävla massa misstag och att det finns mördare och andra ibland dessa. Så enkelt är det inte. Absolut inte. Det vill jag tala om för dig. Under inga omständigheter hade man vetat att det ledde till död och pina och cancer, hade man slutat omedelbart att tillverka detta. Men det framgick ju, jag säger ju det, det framgick ju av eget internt material att det ledde till cancer. Ja men, snälla vän, om det är någonting som någon som betraktas som figur har skrivit internt någonstans borta i Tjotahejti, så har det inte trängt fram till de ledande personerna. I Tjotahejti, det var ju... Han var ju chef för säkerhetsavdelningen. Han jobbade på säkerhetsavdelningen på företaget. Ja, det känner jag inte till. Oj, ursäkta mig. Stig Sunne? Nej. Sten? Han är inte inne. Jo, det är klart, det är ju ni. Nej. Jo, jag känner igen er. Ingmar Wikström, chefsjuristen, har som konsult representerat företaget i den senaste uppgörelsen om ersättning till arbetarna. Även han hänvisar till informationschefen. Hejsan, Jan Josefsson heter jag, på Sveriges Television. Ja, jag förstår dig, just ja. Det. Ja. Vi skulle vilja prata med dig. Ja, men du vet, det har vi ju redan talat om, att jag vill inte göra några uttalanden. Jag tror inte att din ambition är att ge en nyanserad och objektiv bild. Jag vill ju få din version. Just det. Jo, men det är alltså orsaken. Så. Fortfarande efter 25 år tycker jag att detta är för jäkligt. Och att då inte vilja göra rätt för sig. Jag, skulle det kosta någonting på knappt 4 miljoner att klara upp en uppgörelse. Så 10 gånger det är ju inte särskilt mycket. 40 miljoner kronor för ett företag som är världsomspännande. I tidningen Dagens Arbete uttryckte Gert Esbjörnsson kritik mot uppgörelsen nyligen. Ansvarig ombudsman på förbundet reagerade och tyckte det var fel att han får komma till tals. Hej Gert. Hallå. Hur är det? Någonting har hänt inför intervju med Gert Esbjörnsson. Han får inte uttala sig längre. Officiellt för att uppgörelsen inte formellt är undertecknad. Men i själva verket, som han själv säger, är han belagd med munkavle. Det är lite kärft i leden. Det är det. Ja. Vad är det som har hänt då? Jag vet inte vad som händer. Får du inte prata? Eller? Nej, det är lite dåligt med det. Men att få ställa upp på en intervju med mig alltså? Ja, det skulle vi hänvisa till förbundets presssekreterare. Ja, det är ju jävligt. Det är för att jag kasserar förbundets uppgörelse. För att du är kritisk? Mm. Tycker du inte om? Han ska få besked från förbundet i Stockholm om han får uttala sig eller inte. På det här sättet avslutar världens så kallade starkaste fackföreningsrörelse sin del i kampen för de drabbade i den största arbetsmiljöskandalen någonsin i landet. Men bara så jag vet, vad säger förbund? Jag får inte lov att... Skulle jag uttala mig så skulle det vara i positiv riktning mot förbundet, och det kan jag inte ställa upp. Säger de så? Annars fick jag inte säga något. Det
Detta är förbundsordförande i industrifacket Leif Olsson. Problemet är, säger han ordagrant, Gert Esbjörnsson är en vanlig människa som inte är van med massmedia. Han har inte massmedia utbildats. Han sitter och jobbar med sina hjärtefrågor och det kan inte vara lätt för en sån människa att bli intervjuad, säger Leif Olsson. Kritiken mot ersättningens storlek då, hur kan facket sitta nöjda? Att då en massa människor blivit drabbade är naturligtvis det allra värsta av allt. Och samtidigt då så har vi naturligtvis på sedvanligt sätt försökt förhandla med företaget för att göra den bästa möjliga situationen. Alltså felet i grunden är ju företagets som har utsatt människorna och våra medlemmar för den här exponeringen. Men nu handlar det om belopp mellan, vi säger, 18 000 upp mot 70 000 någonting. När det här var aktuellt på slutet av 70-talet så talades det om belopp på bort mot 2 miljoner kronor till varje arbetare. Ja, och det är klart att det är viktigt att få ut så mycket pengar som möjligt. Men det där vet vi när vi har slutförhandlat och avtalet är klart. Du, ja, men det vet vi att de beloppen blir ju överhuvudtaget inte. Ja, det vet vi. Nej, det har du nog rätt i. Men låt oss diskutera resultatet av avtalet när det är klart. Skulle du skriva under den här uppgörelsen? Ja, det vill jag inte svara på. Varför vill du inte svara på? Ja. Det är lite känsligt. Jag skulle varit lite äldre. Jag skulle ha svarat. Vad menar du? Jag skulle vara lite äldre. Jag skulle varit bara att något år kvar och jobba så hade jag svarat på det. Jag förstår inte att man kan begå sådana brott utan att bli anklagad. Häktad. Ja, men det är sant. Jag fattar inte det. Att inte man rör upp himmel och jord alltså när man ser att ett företag får lov att meja ner människor på det viset som de har gjort. De har liksom hållit undan även för arbetarna. De har liksom gjort att läkare och sånt har ljugit. De har, alltså, de kunde inte lita på någon inom företaget. Jag tycker att det är sjukt att vi inte har fått lära oss detta i skolan på samhällskunskap eller vad som helst. Liksom ingen har sagt något ord. Jag har aldrig hört om detta ens. Människor med så mycket makt har liksom... Det är de som bestämmer allting, de som har pengar. Även om människor dör sånt, så bryr de sig inte om att säga någonting utan de bara för att de ska tjäna på det. Vi fick aldrig träffa Sten Lind. Vi fick aldrig träffa honom. Sten Lind är idag 79 år, har inte bott i Sverige sedan 1984. Han har precis flyttat in i en lägenhet vid Genevsjön i Schweiz. Hans stora intresse är möbelkonstens historia, orientalisk keramik, den internationella politiska och ekonomiska utvecklingen, före detta ambassadören, före detta konsum, före detta koncernchefen. Jag är i Montreux nu. Jag står nedanför din balkong precis. Om du tittar ner från din balkong så ser du mig. Jag ber att få avböja. Det är oåterkalleligt. Tack så hemskt mycket. Det är det jag säger. Feghet. Det är feghet och en nonchalant. Alltså. Det är en nonchalans som är helt otrolig. Jag menar, efter 20 år borde man ju i alla fall kunna säga någonting. Den sammanlagda notan för företaget under alla år och för alla skadade och döda blev mellan 8 och 10 miljoner. Det finns skäl för att tveka inför att berätta denna historia. Känslor rivs upp, liv kan aldrig komma tillbaka och tiden har gått nästan 25 år. Men ska vi glömma? För ett eventuellt brott beräknas preskriptionstiden från den dagen någon insjuk.
förhindrar att stora företag kan bete sig på det här viset. Om inte de kan det, så att det åtminstone finns någon som kan rätta till det efteråt och ge arbetarna upprättelse. Man vill tro att den här typen av oanständig behandling av sina anställda straffar sig. Men det är alltså nästan 25 år sedan den här fabriken stängdes, 1977. Och det är först nu en överenskommelse om ersättning är klar. Men den är faktiskt inte underskriven. Och vi kommer naturligtvis att fortsätta att följa det här och komma tillbaka när det händer någonting nytt. Och i vanlig ordning så kan ni fördjupa er i det här ämnet på vår webbsida, och där kan ni också föra diskussioner. Programmet är slut för ikväll och vi ses igen om en vecka. God kväll. Smärtgränsen. En berättelse om vrede och upprördhet. Smärtgränsen. Om dagar och nätter av oro och väntan. Smärtgränsen. En resa i förlossnings-Sverige. Nästa vecka, Uppdrag granskning.